Vilken start det har varit på denna veckan. Helt makalöst. Men det är väldigt tillfredsställande. Vi har fått massor gjort. Igår blev det svampsprutning på potatis och svampsprutning på spenaten. Det är andra svampsprutningen på den. Och vi är väl inne på fjärde på potatisen. Idag har jag svampsprutat löken. Det är klart, vädret har blivit bra. Nu ska det bli lite ostadigt här i veckan som kommer. Vi har kört ut kompletteringsgiva, sista givan på vårveten. Så nu har vi 240 kilo kväve ute på den och vårveten ser ju fantastiskt bra ut. Bara hoppas att de här 240 räcker för att ha en bra proteinnivå på vårveten. Vi har kört alla kompletteringsgivorna både på lök, morötter och potatis vad gäller kalium och kväve. Så nu är vi förhoppningsvis i mål där. Vi ska ta lite blad- och jordanalyser framöver också för att se att det räcker hela vägen. Men nöjda var ute så att det ska bli en god skörd i alla fall. Och idag är vi igång och ensilerar. Så att, och det är bara tisdag. Så vem vet var vi landar när veckan är slut. Vi är igång och kör svamp i spenaten som har växt till sig riktigt fint tycker jag. Den här säsongen som det har varit lite si och så med vädret och kanske lite mer åt det fuktigare hållet. Det har ju passat spenaten alldeles utmärkt. Men det har ju varit svårt att hitta möjligheterna att komma ut och köra som man ska. Denna dagen idag har vi haft vindstilla, fint väder hela dagen så det har varit ett riktigt maraton på sprutan. Jag har kört alla våra potatis och nu är jag inne på spenaten och jag kommer väl avsluta med lök här ikväll. Överlag ser spenaten jättefin ut. Vi har lite grann på det ena fältet som är efter ängsgröde där vi hade problem med larver vid uppkomstskedet eller strax efter den hade grott som åt av grodden helt enkelt. Så vi har lite plantbortfall här och då får man dessutom problem med ogräsmängd och så. Men överlag så på mina 22 hektar så ser det bra ut och den sträcker på sig. Och just sträckningen är ju extremt viktigt för att det ska gå bra att tröska den sen. En kort gröda, där får man ligga så lågt med skärbordet som man riskerar att få in sten. Men än så länge så ser det faktiskt väldigt bra ut. Det vi kör nu det är Rebus och Signum. Så det är både mot bladmögel och bladfläcksvampar. Och det är även förebyggande mot gråmögel. Då är vi igång och ensilerar ärthavre. Det är hög igår men det är regn i sikte så normalt ska det ju ligga 2-3 dagar men nu får vi köra på lite tidigare. Ärthavre är ju inte direkt lämpligt att sprätta ut och rävsa ihop igen. Då skramlar man ju av alla kärnor från havren och det lilla vi har med i bladverk och så från ärtorna riskerar ju också gå förlorat. Så att vi passar på att bala. Det går ganska långsamt nu när det är blött i strået här. Men vi får en god kvalitet på fodret och det ser ut att bli riktigt gott om balar faktiskt. Det man måste tänka på här när man kör och samlar ihop det är att man väldigt lätt på foten. Just i ärtor och havre använder vi som insånadsgröda till vår ängsgröde. Och gasar vi på lite grann här så att däcken får grepp och river så blir det ett spår i nästa års gröda. Så det gäller att vara försiktig. Då är ärthavre-ensilaget på detta fältet bärgat. Där blev på 9 hektar 167 rundbalar som väger ungefär 700 kilo stycket, vilket vi är väldigt nöjda med. Nu är vi ute i fält och
putsar ner stubben. Det är hugget med rapshuggare så vi har lite grann längre stubb här. Men det gör också att den viker sig lättare och att inte stubben skadar plasten när balarna släpps ifrån plastaren. Men nu ska ljuset till ängsgröden så den kan frodas. Och vi försöker transformera det ifrån en 15-20 cm stubb ner till, ja, man får putsa mer än en gång givetvis. Men tanken är ju att ängsgröden som vi ser här ganska så tunna men fina plantor, ett bra bestånd, ska få full solinstrålning och sen så ska vi ge den 40-50 kilo kväve här och hyfsat med nederbörd. Kommer inte nederbörden kommer vi att hjälpa det på traven med lite bevattning så har vi förhoppningsvis en bra ängsgröd här till nästa år. Ja, jag är igång och kör lite blåmögel i potatis. En av många behandlingar får man väl säga. Det är mer eller mindre en gång i veckan som vi är ute i fältet. Det som är viktigt att tänka på när man kör de här blåmögelprogrammen är ju att man växlar preparat hela tiden och helst har minst 2 aktiva substanser med sig varje gång man kör så att man har möjlighet att städa undan och att man inte bygger upp någon form av resistens eller svårighet på produkterna. Jag tänkte vi får gå av och kolla. Jag är just nu i King Edwarden och vi får väl ut och kika hur utvecklingen på knölsättning och så ser ut. Jag har dragit upp en planta här som ser faktiskt väldigt fin ut. Runda, jämna knölar. Där ligger väl förmodligen några kvar nere som inte har följt med upp. Mjölig sort King Edward kräver ganska mycket kalium och kväve, men i år tror jag den har fått absolut de bästa förutsättningarna bra med fukt. King Edwarden kan vara svår att få upp skörden på. Om det blir lite torrt i början så blir knölsättningen låg, så blir det få och hyfsat stora. Och så är det ju en mjölig sort och blir den det lite grann för tidigt så får man ta ner den lite i förtid innan den har hunnit att mogna färdigt och då blir skörden lägre. Men vissa år passar King Edwarden bättre. Jag tror detta är ett av de bättre, men det får vi se när säsongen är i mål så att säga. Det börjar bli lite besvärligt det här med regnandet faktiskt. Vi har tur så vi kommer ut och göra våra behandlingar, men bara för några dagar sedan här så fick vi ytterligare en 25 mm så att det står ju vatten i sprutspåren. Men visst, det brukar det göra. När man kommer så långt fram i säsong som nu så ser ju traktor spruta ut därefter. Gegget värre. Men vi bytte ju till nya däck på traktorn både fram och bak så att än så länge har vi ju inte haft några problem med att dra fram ekipaget i alla fall. Och det var på gränsen förra året så att bestämde vi oss för att det får vi åtgärda. Ja, vad händer mer på gården? Vi är igång och hugger gräsfröet. Det lägger vi la en del i fredags och resten huggs idag. Och vi är också igång och hugger resterande del av ärthavren som vi har ensilerat första omgången av, eller första delen. 9 av 18 hektar är klara och de resterande tar vi nu. Men det var samma där, vi vill inte hugga in för regn och besvärligheter utan vara lite på den säkra sidan så vi får bra och fräscht foder till djuren i vinter. Vi plockar flyghavre på de fälten som vi vet. Vi har några lokaliteter. Det är också åtgärdat. Och sen har vi väl några dagar kvar. En vecka kanske till vi börjar tröska gräsfrö. Och det är förmodligen 2 veckor, kanske 3 till rapsen drar igång. Så att börjar dra ihop sig mot skörd. Och när vi ses nästa gång så är vi säkert igång med det.